Det roliga är att det är samtliga marknader som vi har haft en bra tillväxt i. Vi fortsätter med den goda tillväxten i Asien. Syns ju då i Japan, Indien, Kina. Vill också lägga till, även om det inte är i Asien, så Australien går väldigt bra. Mycket roligt. Ta marknadsandelar där. Europa, i princip samtliga marknader växer vi och växer med siffror som är högre än marknadstillväxten. Och precis samma sak sker i Amerika, så att i USA. Så det här är ett väldigt trevligt kvartal ur tillväxtsynpunkt. Den består av tre komponenter. Den ena biten är att vi växer i marknader där det är en stark underliggande tillväxt. Indien, Kina till exempel. Den består också av att vi tar marknadsandelar i en del områden. Det sker i Europa och det sker i Japan och det sker i Australien. En annan bidragande orsak till tillväxten och som är väldigt viktig, det är vårt breddande erbjudande och också fokus på att försöka vara väldigt nära kunden och jobba med deras resultat. Engångsprodukterna inom det här området, de har vi ju tagit fram för att vi ser att det har funnits ett behov av att ha bättre engångsprodukter, de här plastprodukterna, skålar, pipetter och liknande saker. Vi är nu färdiga och har lanserat på några marknader och det har mottagits väl så här långt. Det har gått bra. Vi köpte det förra året i sista kvartalet och under en kort period så har vi utbildat säljkåren. Vi har trimmat vårt marknadskoncept. Vi har kommit ut och träffat en hel del kunder. Vi har jobbat med distributörerna så att nu har vi kommit så långt så att vi har många produkter som är ute och testas utav kunderna och vi har även fått igång försäljningen. Så att det ser väldigt bra ut även det här produktområdet. Ja, helt enligt vår strategi så sysslar vi med egen produktutveckling, egen forskning och vi har kompletterat med det under de senaste åren med också med ett antal förvärv. Och vi kommer fortsätta med det. Just egen produktutveckling och förvärv, det kommer stärka bolagets position.